som sitter i Lund och är forskare på Lunds tekniska högskola och som brinner för människor och teknik och universell utformning. Varsågod, presentera dig. Tack så mycket. Ja, jag heter P.O. Hedvall och jag leder en forskningsavdelning som heter CERTEC. Och CERTEC är en del av institutionen för designvetenskaper vid Lunds tekniska högskola. Och det vi jobbar med på CERTEC handlar om frågor som rör delaktighet, inkludering, tillgänglighet och den typen av ämnen kopplat till teknik och design på olika sätt. Och om jag skulle berätta för er om min dag idag så började jag här hemma i Skåne där jag bor. Sen har jag varit i Stockholm. Därefter var jag i Göteborg. Därefter var jag i Stockholm igen en liten stund. Sen har jag varit i Uppsala eftermiddag och nu är jag i Stockholm igen. Vem hade kunnat tro på en sån berättelse när vi började här året? Det här har ju blivit något helt annorlunda än vad vi tänkte. Och vilka berättelser som är möjliga, det tänkte jag att vi skulle prata om idag och använda lite grann som metafor för designande, skapande av samhälle, skapande av ny design. Jag ska starta en presentation här som jag tänkte använda mig utav. Som Berit sa, så ska jag ha fram den. Så där, nu ser ni ett övergångsställe, hoppas jag. Där står universell utformning. En personlig påfart med en intressepolitisk twist. Stämmer det att ni ser den? Ja, det stämmer. Den är jättefin och flerfärgad. Vad fint. Jo, jag tänkte att jag skulle använda mig av berättande idag som ett sätt att introducera universell utformning. Och ge en lite grann en personlig påfart. Men inför idag så har jag också funderat på vad tror jag är viktigt om för att man ska kunna jobba med intressepolitiskt med universell utformning. Så jag har försökt att tänka efter och skapa en del bilder utifrån det också. Den här första bilden är ett övergångsställe där det är massor med olika fötter och skor i en mångfald av storlekar och utseenden. Och för mig så brukar jag ibland använda just det här med skor som ett exempel på någonting som vi tar för givet att det finns väldigt olika utav. Tänk om det bara hade funnits en sorts skor av en storlek. Det hade ju bara passat några få människor under en viss tid av deras liv. Istället när det gäller skor så är det ju så att dels vill vi ha olika skor till olika tillfällen, men vi behöver också ha olika stora skor i olika delar av livet och så vidare. Så det är ju nödvändigt att det finns en flexibilitet när det gäller skostorlekar. Och när jag tänker på universell utformning så för mig handlar det väldigt mycket om att skapa en flexibilitet. Och en flexibilitet öppnar upp för olikhet. Till exempel att alla har ju, många behöver ju skor i olika storlekar och det är ju ett slags flexibilitet i sig. Jag tänkte börja med en historia från mitt eget liv. Det här fotot är taget för en majmorgon för lite drygt 2 år sedan utanför Kalmar stadshotell. Jag står utanför där. Och nu eftersom vi är i det här formatet med Teams så kan ni inte se det, men jag använder en rullstol sedan 30 år tillbaka. Jag är ditbjuden till det här hotellet för att vara med på en dag om delaktighetsfrågor. Så jag står där och funderar på, om man nu använder rullstol, hur ska man då komma in? Där finns ingen information om det. Som ni ser så har de gjort fint och rullat ut den röda mattan. Men den röda mattan leder ju fram till 2 trappsteg. Så vem är den till för egentligen, kan man fundera på. Hur som helst, så efter ett par minuter så får jag haffa någon som går förbi utanför och be den personen att gå in och fråga, om man nu sitter i rullstol, hur gör man då för att komma in? Och då visade det sig att ja, det finns en ingång som den är låst och den är ett kvarts kvarter bort, men vi kan gå och låsa upp den. Så jag kommer in, så byggnaden är tillgänglig i den meningen, men det är ju en väldigt exkluderande tillgänglighet, en utpekande tillgänglighet. Något som inte var medtänkt från början, så att säga. När det här hotellet byggdes så som man tänkte om människor som har funktionsnedsättningar då var ju helt annorlunda mot hur man tänker om hur vi tänker om varandra idag.
låt säga att det hotellet är 100 år gammalt. Så det har ju ändrat sig mycket i hur vi människor ser på varandra. När vi skapar någonting nytt, vad det än är i samhället. Ja, det kan vara att en omorganisation av Försäkringskassan. Det kan vara ett nytt IT-system. Det kan vara en ny hotellentré. Allting har en design. Och det vi designar som människor, det tar färg av, det smittas av den tid som det föds i. Så det här hotellentrén är kanske född då för 100 år sedan. Och därför så har den de här två trappstegen. Det där skulle borde man göra något åt såklart. Men hade den varit skapad idag så har jag svårt att tänka mig att ett alldeles nytt hotell skulle kunna ha två trappsteg in. Så poängen med den här bilden är att allting nytt som vi skapar bär på värden. De bär på attityder. De bär på normer. Förra gången så när Anna hade den förra föreläsningen så var hon inne på det här med normkritik och normmedvetenhet. Och det knyter an till det jag kommer in på idag också. För att även design är ju bärare av normer på olika sätt. Men det är också bärare av förväntningar. Vad vi tror om varandra. Vad vi förväntar oss av varandra. Jag är väldigt intresserad av vem får finnas och vem får inte finnas i samhället. Vem kan du vara? Vem kan du bli? Om vi tar ett barn till exempel. När ett barn föds så är det ju till stor del utanför samhället. Det är väldigt stora delar av samhället som det inte har träffat än. Och väldigt stora delar av samhällets design som barnet inte har träffat än heller. Men efterhand som barnet växer upp så gnuggas det emot samhället och samhällets design och kryper in i samhället. Och under tiden som det sker så kryper också samhället in i individen. Så den design man möter genom livet blir ju också en del av en själv till väldigt stor grad och formar, bidrar till att forma den man blir. Låt oss ta alfabetet som ett exempel. När ett barn föds så finns ju alfabetet utanför barnet. Och efterhand som barnet växer upp så många barn så kryper ju alfabetet in och blir en del av barnet. Så tror jag det är med all design. Att all design är med och formar vem du kan bli, vem du kan vara. Om man funderar på den frågan, vilka berättelser om dig stöttar samhället? Jag skulle vilja, som Berit var inne på, så ställ jättegärna frågor. Jag vill gärna att det här att vara ute och presentera och berätta om universell utformning på lite olika sätt i olika sammanhang är också ett sätt för mig att lära mig om hur går det att argumentera för universell utformning, hur går det att undervisa om universell utformning. Vi har kurser för blivande industridesignstudenter där jag jobbar och där är jag jätteintresserad av hur går det att berätta om universell utformning på bästa sättet. Jag tänkte att redan ni att vi skulle stanna upp med en första fråga som är vilka berättelser om dig stöttar samhället? Fundera på det några sekunder så ska jag förklara den här näsan som är här under tiden. Det där är en liten kaninnäsa. Jag brukar använda det ibland när jag ställer frågor för att det får symbolisera det här att vi har vittring på någonting. Här är någonting som är något intressant, något som går att sniffa sig till. Och det jag tänkte om vi kunde stanna till här var för att höra lite grann från er som är med. Vilka berättelser om dig stöttar samhället? Ja, varsågod Annika. Ja, det här är ju jätteintressant och det hänger ju extremt mycket ihop med det som vi kallar för normkritik som du var inne på. Och är ju en direkt följd av det. Det jag tänker är att det blir väldigt tydligt. Jag jobbar på barnavårdscentral och där har jag två familjer. Jag har många familjer, men jag har en familj där pappan är rullstolsburen och i den andra så är det mamman. Och det där är jätteintressant därför att det är... Alltså det faller liksom utanför normen på flera sätt. Och det där är någonting som är intressant därför att när vi ser dig nu, PO, så ser vi dig så som... Alltså jag förutsätter att du inte är rullstolsburen. Mm.
Eftersom jag ser din överkropp och det är den normen jag är uppvuxen i. De här barnen som har föräldrar, oavsett om det är mamma eller pappa, för dem är ju världen helt annorlunda. Och det är också, alltså det är så många delar i det här som väcker väldigt många tankar. Du var inne på det där med alfabetet, för det är ju också så att om jag talar arabiska, då är ju mitt alfabet och mitt sätt att läsa helt annorlunda. Och det där ställer ju också till det ibland när man gör till exempel beskrivningar. Om du har arabiska som modersmål och så får du en enkel bildtext. Det är ju så populärt att alla ska begripa bildtexter. Det är bara det att vi läser ju bilden från vänster till höger. Och de läser ju bilden åt andra hållet. Och det där är, ja, det tål verkligen, du väcker väldigt många tankar. Och det som vi jobbar för, det är ju, kan man säga, och det som är mitt motto, det är bra för mig, är bra för dig. Det vill säga, det som är bra för den som inte ser och inte hör eller har svårt att förflytta sig. Om man ser till att det funkar, som den här entrén till hotellet. Om det funkar för dig, ja då funkar det för mig också, för jag har mina ben att gå på. Mm. Och än så länge behöver jag inte betala för dem. Men med tanke på att man måste betala för en rulle, så kanske man borde betala 500 kronor per år per ben som man går på. Ja. Ja, jag tänker också att det där knyter an till också berättelsen om vilka berättelser stöttar samhället egentligen överhuvudtaget. Ja. När man börjar ta betalt för en elrullstol till exempel. Så, ja. Så det gör ju någonting också med berättandet om vem du kan vara, vem du kan bli. Ja. Och de här sammanflätade historierna om vilka vi kan bli gemensamt också såklart. Tack, alltså, ja, det är bra att du tar upp det här att vi har ju många olika alfabet och det är mycket samhälle som vi inte tänker på att det har en design och som vi inte riktar en kritik mot på det viset som att det faktiskt har en design. Utan design förstår vi ofta som det som vi möter i glansiga tidningar och så här. Så att jag tror att universell utformning heter universal design på engelska. Och designbegreppet tror jag är viktigt för att kunna komma åt, att kunna prata om de här lite djupa frågorna runt universell utformning. Inte bara som en uppsättning tankar och regler att följa, utan mer som en slags ambition för vilket samhälle vi vill ha. Och som du säger, normer och normkritik och normmedvetenhet kanske och normkreativitet. Jag ska gå vidare. Poängen här, en av poängerna med att börja i det här med berättelser är att snäva mallar har en tendens att skapa snäva berättelser. När vi hade lite församtal inför idag så kom jag in på det här att Adichie, en kvinnlig afrikansk författare som numera bor i USA, hon har skrivit Half of a Rising Sun bland annat. Hon har en jättebra föreläsning på nätet som heter Faran med en enda historia, eller The Danger of a Single Story. Där hon berättar om just det här med att våra liv och vår kultur är komponerade av många överlappande berättelser. Där hon berättar att när hon växte upp i Afrika och hon började tydligen läsa och skriva tidigt. Så läste hon ju bara all litteratur som hon läste. Där fanns inga färgade personer med. Så att när hon själv började skriva historier så fanns det inte heller några färgade personer med. Trots att hon själv är färgad och växte upp i Afrika. Så i hennes historia fanns det inga färgade personer med. Väldigt bra föreläsning. Jag ska hoppa vidare men länken till den finns här. The Danger of a Single Story heter den. Jag tror ju att ska vi kunna jobba med funktionshinderpolitik som bygger på universell utformning så behöver vi lite grann gå bortom det här att vi bara ska hålla på med verktyg och metoder. Det här är en kollega till mig som har ritat den här bilden. Jag har den inte på svenska tyvärr men jag ska förklara. Det är cirklarna framförallt som är de viktiga. Det är fem cirklar som bygger upp på varandra. Den innersta cirkeln, där står verktyg. Utan på det finns det en cirkel som där står metoder. För visst, vi behöver metoder för att använda verktygen. Men de metoderna är ju del av nästa cirkel som är utanför. Processer. Och de processerna är ju en del av nästa cirkel som är utanpå. Som är mindset, alltså tankesätt. Och de tankesätten är en del av den yttersta ringen. Kultur. Och jag tror att ska vi jobba med universell utformning och hitta sätt att prata om universell utformning så behöver vi prata om hela vägen här. Hela vägen från verktyg till kultur. För att
endast den design kan finnas som kulturen släpper fram på något sätt. Så att det räcker inte att vi har bara verktygen. Jag tror också att vi behöver ha en kultur som släpper fram universell utformning. Så det kräver ett slags kulturskifte. Jag kommer tillbaka till det. Lite mer konkret, vad kan det, ett sånt skifte bestå av då för delkomponenter? Det här känner ni väl till. Jag vill ändå ha med det i den här påfarten. Det här är ju från vår nuvarande funktionshinderpolitik. Jag har gilmarkerat av de här fyra fokuspunkterna för att uppnå det nationella målet. Så är ju, upplever jag åtminstone, principen om universell utformning var ju en av de stora nyheterna i den politik som kom 2016-2017. Och där definieras universell utformning så här. Sådan utformning av produkter, miljöer, program och tjänster att de ska kunna användas av alla i största möjliga utsträckning utan behov av anpassning eller specialutformning. Jag har gilmarkerat utan behov av anpassning eller specialutformning. Det är en sak som kännetecknar universell utformning. Det sägs ju ofta gör rätt från början med hjälp av universell utformning. Det vill säga för att slippa anpassning och specialutformning längre fram. Så just det här att redan från början suga in ända ner i tårna att människor är olika och har det som utgångspunkt när man skapar någonting nytt. Sen har jag också gilmarkerat ordet utformning. För att poängtera att det handlar om utformning som görande. Inte som färdig design i första hand. Jag kommer tillbaka till det också lite grann. Just det här att det är mer en process än någon färdig särskild typ av design. Så ur ett sånt här perspektiv, ur ett universellt utformningsperspektiv så blir ju mångfald det normala. Utgångspunkten är att människor är olika, att människor varierar. Jag har en punktlista här som jag bara kan läsa upp lite snabbt på några punkter som vi är olika på. När det gäller syn, hörsel, taktila sinnen och känsel, hur snabba och starka vi är, hur långa vi är, hur långt vi kan räcka. Några är vänsterhänta, andra är högerhänta. Vi blir trötta olika snabbt och på olika tider. Några är så kallat introverta, andra mer extroverta. Vi kommer ihåg och lär oss olika. Vi är olika känsliga för ljud, ljus och lukt. Vi har olika koncentrationsförmåga. Och så vidare. Vi kunde liksom fortsätta att addera punkter på den där listan som på vilka sätt som vi är, vad det är som gör oss unika så att säga. Men det är också så att för en och samma person så skiljer det detta sig genom livet. Till exempel vilken fas i livet man är. När man får sitt första barn och ger sig ut på barn, med barnvagn på stan till exempel. Plötsligt så upptäcker man att jaha, okej, nu får jag ta den här entrén istället. Den andra ingången där jag brukar gå funkar inte för där är ju ett par trappsteg in. Eller oj, det här var en kant och så vidare. Alltså där händer saker i livet som ändrar ens beroende av miljön. Det kan vara att man får ett barn, det kan också vara att det händer något annat i livet. Poängen är att det är intressant att titta på vad händer i en persons hela liv. Inte bara i enskilda situationer. Sen kan vi zooma in lite till vilken tid på året det är. Zoomar vi in ytterligare. Så när på dygnet det är. Några är morgonmänniskor. Andra är mer kvällsmänniskor. Vilken miljö man befinner sig i. När vi tänker nu när vi sitter här idag. Så är det ju så många situationer som vi redan har befunnit oss i. Som har bestått av både stödjande och hindrande komponenter. Och där är ett med foto upp på ett par skor igen för att symbolisera det här att vi behöver lite olika skorstorlekar genom livet. Som ett slags sätt att berätta om att det finns redan mycket flexibilitet i samhället idag. Det är bara så att vi tänker inte på det som universell utformning. Och någonstans kan jag tycka att det är underordnat att vi inte kallar det för universell utformning. Men visst är det bra att när vi hoppar in i en bil till exempel som vi inte har suttit i tidigare. Att vi kan flytta sätet fram och tillbaka. Att vi kan justera ratten så att vi får den så som vi vill ha den och så vidare. Och det behöver ju vara så. Vi behöver ju ha den möjligheten att kunna flytta sätet för att vi är olika långa. Så det finns många argument för universell utformning. Medborgerliga rättigheter och lagar mot diskriminering. Det är ju sånt som ni är experter på. Och som också, jag hade ju med definitionen här från FNs konvention om rättigheter för personer med funktionsnedsättningar. Och det är ju själva resonansbotten i den politik som håller på att växa fram. Men vi ser ju också
än om man tittar mer på design och arkitekturmarknader och så blir ju även ekonomi och marknadsargument blir vanligare och vanligare. Så kallad mainstreaming blir vanligare och vanligare, att det som sådant som föds i vissa särskilda sammanhang i ett väldigt snävt användningsområde, ofta upptäcker man att det där är väldigt bekvämt för många andra. Jag kommer tillbaka på just till det här med hur det som är nödvändigt för några, hur det också ofta tillför kvalitet för så många andra. Jag har med några olika exempel på det lite längre fram. Image och branding. Vi ser till exempel att de stora IT-jättarna, Google, Microsoft, Apple, för dem så har inclusion och diversity, inkludering och mångfald, blivit viktiga delar av det, hur de vill att deras företag ska uppfattas. Till exempel publicerar Apple varje år på sin webbplats hur det ser ut med mångfalden i den egna personalen. Som ett exempel. Jag har lagt till ytterligare ett par punkter på slutet där. Att det som jag ser som argument för universell utformning, det är också för att slippa dyra efterkonstruktioner, så kallade anpassningar. Jag tycker det är ganska intressant att i ett sånt här perspektiv som handlar om att göra rätt från början, så blir ordet anpassning, det blir ju ett slags verbal markör. För att beteckna det som inte var inkluderande från början. Det som inte funkade för många från början. Som man var tvungen att anpassa efteråt. Men också att slippa utpekande särlösningar för vissa särskilda grupper. Det är också ett starkt argument som jag ser det för universell utformning. Ibland när man hör om universell utformning och jag använder det här också i en hel del när jag undervisar om universell utformning, så är det att det finns 7 principer för universell utformning. De har funnits med ända sedan slutet på 90-talet. Jag tänkte inte gå igenom de här. När jag tänker på de 7 så är det att de är fortfarande väldigt aktuella. De ger på något sätt 7 fokuspunkter på sånt som vi kan tänka på när vi jobbar med universell utformning i olika designprocesser. Här är en cirkel med en pil som leder runt från 1 till 7. Och jag tänkte bara kort berätta. Jag har försökt sätta ett ord på vardera av de här kvaliteterna, kan vi väl kalla det. Som varje sån här princip står för. Där den första är jämlikhet. Jämlikhet i den meningen att man inte särbehandlar människor med design. Utan att ha redan från början tänka in att människor är olika. Inte skapa särskilda ingångar för vissa särskilda personer till exempel. Så jämlik design, nummer 1. Nummer 2, flexibilitet. Det har vi varit inne på. Olika skostorlekar, ja, olika textstorlekar på webbsidor. Det finns mycket, men just att flexibilitet snarare än en statisk lösning som alla måste förhålla sig till. Kognition, kognitiv tillgänglighet, att det ska vara enkelt och intuitivt, att vi är lätt att förstå och så vidare. Det är nummer 3, att jobba med kognitiva aspekter av designen. Nummer 4 handlar om perception, det vill säga att uppfatta den information som designen kommunicerar. Till exempel att utrop på bussar sker både med text och ljud till exempel. För vilka stationer man är på väg till. Så 4 handlar om uppfattbar information helt enkelt. Nummer 5 handlar om säkerhet. Både att förebygga och ta hand om risker på förhand. Men också att om det sker ett misstag, om det händer någonting, att ta hand om det scenariot. Till exempel om du råkar lyfta på din vattenkokare i köket medan den fortfarande är igång. Ja, då slår den ju av sig automatiskt. Den typen av att man tänker in i vad händer om användaren inte gör exakt så som vi tänker oss kanske att användaren ska göra. Eller om man sitter i Word i ett ordbehandlingsprogram och råkar radera en rad. Då kan det vara bra att kunna ångra det. Och det fina med Word är att det finns ju 3 jämlika sätt att åstadkomma det. Word bryr sig inte om man trycker ett snabbkommando som Ctrl-Z eller om man trycker på knappen för ångra. Eller om man väljer i menyn redigera ångra. Så det är ju 3 olika sätt att nå samma resultat så att säga. Så det är ju en inbyggd jämlikhetstänkande i Word på det viset. Och nummer 6 är ansträngning.
Det kan ju vara till exempel att en dörr inte ska vara för tung att öppna, eller att en handtag inte ska vara för trögt att trycka ner, eller att man inte ska behöva hålla i armen för länge för att trycka på en knapp till exempel. Men jag tänker också att man kan, den skulle behöva breddas lite grann, den fokuspunkten, till att också till exempel ha att göra med sånt som handlar om kognitiv ansträngning. Den sjunde handlar om rumslighet. Jag då som använder rullstol till exempel, för mig är det ju viktigt att kunna komma in till en bankomat för att kunna ta ut pengar. Att det är plats för benen och så. Så den typen av rumslighet är det. Så de sju där tillsammans är fortfarande sju bra punkter. Det går säkert att komma på fler sen. Skulle jag hitta på en åttonde punkt så skulle jag nu ta med kulturell förförståelse till exempel. Men det är fortfarande sju värdefulla punkter att ha i bakhuvudet när man skapar någonting. Men som jag sa tidigare så, när vi tänker om design så blir det lätt att vi tänker om design i Sverige då, som färdig design bara. Men i engelskan så betyder ju design både en design och att designa. Både ö design och to design. Och universell utformning handlar mer om de här design- och utvecklingsprocesserna än vad det gör om färdig design. Det är inte meningen att universell utformning ska bli någon särskild typ av design. Utan det är snarare i så fall att de här kvaliteterna som finns inbakade i universell utformning, att de behöver komma in i allt det vanliga så att säga. Så det är snarare det omvända. Ingen särskild typ av design utan helt vanlig design snarare. Och också att det är pågående. Det är ett arbete som vi alltid måste fortsätta med. Att jobba med de här kvaliteterna. Så i den meningen så kommer det aldrig att bli klart. Om jag skulle sammanfatta universell utformning, vad är viktigast för mig av det jag berättat nu om principerna och sånt, så skulle jag säga att det är de två första av de här så kallade principerna eller fokuspunkterna. Jämlik och flexibel användning. För mig så tillsammans då med här har jag med ett foto på en automatisk dörröppnare. Den möjliggör ju jämlik användning på det sättet att den öppnar sig för alla. Den bryr sig inte om hur lång man är eller om man kommer gående eller om man kommer i rullstol och så vidare. Den öppnar sig ändå. Den skiljer inte på folk och folk så att säga. Flexibilitet har vi varit inne på. Och de två tillsammans, de bildar en mening då som blir ungefär att flexibilitet öppnar upp för olikhet och mångfald. Ordet universell utformning och ordet universell framförallt, det låter gärna lite grann som att det ska vara en storlek som passar alla. One size fits all. Och det är en av de vanligaste kritikerna mot de som hör om universell utformning men som kanske inte vet så mycket om det. Att nja, vadå, det är väl inte möjligt att skapa någonting som passar en enda storlek som passar alla. Men det är inte det som är poängen, utan poängen är att skapa en flexibilitet så att människor kan få lov att vara olika. Att vi inte ska ha för snäva berättelser om varandra. Så jag brukar också föra fram universell utformning som en del av en socialt hållbar utveckling. Jag har med ett citat från Brundtlandkommissionen som jag inte tänkte läsa upp. Men den är från 1987 och då handlade det ju om utsläpp av koldioxid och den typen av utsläpp. Men jag tycker vi kan tänka så också när det gäller otillgänglighet och exkludering och så. Hur mycket av den typen av saker är vi beredda att släppa ut i samhället för våra kommande generationer att ta hand om? För det som står där är ju så, vi ska inte göra sånt idag som ställer till det för kommande generationer. Så tycker jag också att den tanken går också att koppla ihop med universell utformning. Att vi ska inte göra sånt idag som ställer till det för kommande generationer. Och det har ju också blivit så under de senare åren att mångfaldstänkande har kommit in som en del av hållbar utveckling på olika sätt. Att man ser det här med mångfald som en tillgång och någonting som man aktivt behöver jobba med även på en global plan. Därför finns ju i FNs agenda 2030 till exempel finns det ju med mycket som handlar om inclusion på olika sätt, inkludering på olika sätt. Och jag tycker också att vi ser ett just nu från ekonomisk tillväxt till hållbart samhällsbyggande. Jag då som jobbar som forskare kan se det när det gäller forskningsfinansiering till exempel.
att det finns mycket mer medel ni att söka som har med social hållbarhet att göra än vad det fanns för 5 år sedan till exempel. Vi kan också se att när det gäller antalet vetenskapliga artiklar som arkitekter och andra skriver som kopplar till det här med social hållbarhet, så har det ju i det närmaste exploderat de senaste åren. Så jag tycker det är intressant att ha det här långa tidsperspektivet, att koppla universell utformning till också en lite längre tanke om varför är det här viktigt. Jo, för att det är en del av en hållbar utveckling. Och lite förenklat brukar jag ibland säga att som vi bäddar idag alltså, får kommande generationer ligga. Vi ska inte göra sånt idag som ställer till det för kommande generationer. I universell utformning, så jag sa ju det här att jämlikhet är för mig en av de absolut viktigaste punkterna i universell utformning. Och i det ligger att inte särbehandla människor. Jag har med ett foto här som är taget i Lunds kommuns alldeles nya hus, Kristallen. Jag sitter utanför en glasdörr och tittar in genom glasdörren. Entrén är utformad så här att det finns en slagdörr. Vanlig sån här dörr alltså som går upp. Och sen finns en roterande dörr in till. På den dörren, alltså slagdörren som är fotograferad här, så finns det ett foto där det står endast exit, eller det finns en skylt som där det står endast exit för, och så är det då en bild på en rullstol och en bebis. Det tycker jag den skylten är lite rolig på sätt och vis, för den är ju tvåspråkig och ja, den är hopplös på så många sätt. Jag brukar lite retoriskt fråga, var ska då föräldrarna gå? Ska de ta den roterande dörren? Men där är någonting i det här också. Behövs den skylten verkligen? Om vi hade tagit bort just den skylten så hade ju fortfarande dörren varit kvar så att säga. Då kan ju vem som helst gå över där man vill. Jag känner ju flera personer som inte använder rullstol men som ändå inte är riktigt bekväma med att av någon anledning gå i såna lite mindre roterande dörrar. Vi hade ett projekt på Särtek där vi jobbade ihop med 2 skånska museer museibesökarna och museipersonalen jobbade tillsammans i grupper där de fick gå ut och fotografera sånt som de upplevde låg i linje med eller bröt mot universell utformning. Och sen så kom de tillbaka med sina foton och så diskuterade vi det i helgrupp. Här är 2 foton från Regionmuseet i Kristianstad, där den vänstra bilden föreställer en stolpe som finns vid deras entré, där det är en dörröppnad knapp och ovanför den sitter en rullstolssymbol. Motsvarande rullstolssymbol finns också på hissen som finns på fotot till höger. Men jag tänkte prata mest om det fotot till vänster här, det med dörröppnad knappen. Där uppstod en diskussion. Varför har vi den här rullstolssymbolen egentligen? För att av de besökare som kommer till oss så är det ju väldigt många som har barnvagn och de trycker också på den knappen. Och väldigt många andra av våra besökare också. Så varför har vi just rullstolssymbolen? Och då började vi fundera på det. Vad händer om man tar bort, de här rullstolssymbolerna? Ja, det skulle ju skapa en ny otydlighet på något sätt. Där man inte berättar vad händer om jag trycker på knappen. Och dessutom så finns det en trygghet och ett lärande kopplat till den här rullstolssymbolen. Så att det är inte bara att rycka ner alla skyltar sådär. Men då var det någon i en av deltagarna som sa, ja, men kanske om vi kunde haft en sån här skylt, ett piktogram där står vad som händer om jag trycker på knappen. Istället för att säga vem får och vem får inte trycka på den här knappen. Jag blev nyfiken på det, gick hem och gjorde en bildsökning på internet och det tog mig 1 minut för att hitta massor med olika såna piktogram som föreställer dörröppning istället. Och här är ett exempel på ett sånt piktogram på bild. Då blir det ju ett slags skifte i hur vi kategoriserar från att försöka bestämma vilka människor som får och inte får trycka på den här knappen till exempel att kategorisera. Vad är det för något som finns innanför dörren? Eller vad är det som händer om jag trycker på knappen? Jag gjorde en intervjustudie i vintras. Som
där jag intervjuade företrädare för 4 olika kommuner som har kommit lite olika långt i det här med att jobba med universell utformning. Och ur det så kom bland annat 5 sådana här tankeskiften som stödjer framväxten av universell utformning. 5 punkter som de tryckte på. Och jag tänkte berätta om dem, för jag tänker att de tankeskiftena är nog rätt så bra att haka tag i om man vill jobba intressepolitiskt för att stötta framväxten av universell utformning. Så att stötta kommunerna i det här som de behöver göra för att komma vidare i sitt arbete. Och att liksom kroka arm med kommunerna på det viset. Så de 5 tankeskiftena var... Ni kommer in, ni har en föreläsning, är det nummer 4 i den här serien, som handlar om intersektionalitet. Alltså att inte bara ha ett enda perspektiv. Vi har varit inne på snäva berättelser, att ha för snäva berättelser. Alltså att gå från att bara ha ett enda perspektiv till att ha många. Det var den första punkten. Den andra punkten handlar om att gå från reaktivt till proaktivt tänkande. Jag kommer in på de här 5 sen. Nästa var att gå från att bara fokusera på tillgängligheten i slutresultatet till att faktiskt jobba med de här kvaliteterna och värdena redan från tidiga skeden i utvecklings, ja, till exempel i en stadsutvecklingsprocess. Nästa handlar om att få igång ett samskapande som är pågående snarare än enskilda konsultationer. Och den femte var att börja och ta med den här typen av sättet att arbeta som en del av den ordinarie budgeten. Det här är inga extra kostnader. Att göra rätt från början går inte att se som extra kostnader. Det handlar om att göra rätt från början. Det måste ingå i den ordinarie budgeten. Det var... Nu vill Annika Hässle komma in här. Ja, ja. Jag skulle bara säga hurra. Det här är precis huvudet på spiken kring hur man bör och förhoppningsvis så småningom kan jobba intressepolitiskt. Det är precis... Kul, ja, för det här var ju, det är ju ingenting som jag hittat på, utan det här var liksom sånt som kom fram från det som deltagarna sa. Så. Jättekul. Jättehurra. Jag tänkte gå igenom lite grann mer av de här 5. För det är ju så att rätt många kommuner och verksamheter är redan igång eller det börjar fattas politiska beslut och trycket på tjänstepersoner ute i kommunerna börjar öka på att jobba med det här med universell utformning. Och då politiska beslut är på något sätt första steget. Men det som där jag upplever nu att många kommuner befinner sig är. Ja, okej, men det här med universell utformning, det låter bra. Men det uppstår ju frågan, ja, men hur kan man göra då? Nu när vi har bestämt oss för att jobba med detta. Där upplever jag att många kommuner är just nu. Och då tänker jag att ha sådana här punkter som de här tankeskiftena. Att fokusera på att det kan hjälpa till. En sak som intervjupersonerna sa var också att det är jättebra att det finns de här politiska besluten och att det finns politiker att kroka arm med. För det gör det mycket lättare att som tjänsteperson också att driva de här frågorna. Annars blir man bara den här jobbiga typen, menade de. Men om det finns ett politiskt tryck och en politisk vilja, då kan man kroka arm med politikerna och liksom gå i takt. Så de här 5 då. Det första, jag visste inte riktigt vad jag skulle kalla det. Men från mono till stereo till och till vidare, alltså till ett mångfaldstänkande. Till ett renodlat mångfaldstänkande. Vi är så vana vid att ha jobbat i flera årtionden med tillgänglighet för personer med funktionsnedsättningar. Så den första handlar om att få till det här tankeskiftet om att vi går från att arbeta med tillgänglighet för personer med funktionsnedsättningar till inkluderande design för alla baserad på universell utformning. Alltså att se målgruppen som alla. Det är ju det skiftet som ligger i universell utformning. Det där ställer ju stora krav på kommunerna att ta det tankeskiftet, men jag tror det är viktigt. Så att inte jobba med personer med funktionsnedsättningar bara som en separat målgrupp eller en separat angelägenhet. Utan att se det här med inkluderingsfrågor och tillgänglighetsfrågor som ett allmänintresse. Som något som berör alla medborgare. Ni kommer mer in på det här med sektionalitet då i den 4:e föreläsningen i den här serien. Men där igen har jag ställt det här. Ja, och vilka berättelser är egentligen möjliga? Vem kan du vara? Vem kan du bli? Vilka berättelser om dig stöttar samhället? Att vi får till en mycket rikare berättelse, en flora av berättelser än så som det sker idag. Där vi behandlar vissa berättelser som väldigt separata.
Nästa var det här från reaktivt till proaktivt. Vad menar jag med det? Jo, att det, när vi jobbar idag med tillgänglighet så blir det så lätt att vi kommer in ganska sent i processerna. Och det, liksom, det kommer in, det blir att man reagerar väldigt sent i utvecklingsprocesserna. Snarare än att man tänker proaktivt, då har man med någonting redan från början. Och det ligger ju i det att göra rätt från början. Det är ju ett proaktivt tänkande. Så det är tankeskiftet. Att det handlar inte om att applicera checklistor efteråt. Utan det handlar om att hitta sätt att jobba från steg noll. Kroka arm och jobba tillsammans från steg noll i processer. Det ligger i det här nummer två. Och där är det ju också, det handlar om en slags ödmjukhet också från de som är involverade. Alla aktörer som är inblandade i en sån här process. För att någonstans kan jag tycka att det går faktiskt inte att veta vem på förhand vem som har nytta av en viss lösning. Det avgörande är ju att den finns när den behövs. Ta det här med textning av video. Som först kom till utifrån att personer med hörselnedsättning hade stor nytta av det. Men jag menar idag, när du står på tunnelbanan på vägen till jobbet, så är det ju bra att kunna ha text på en video om du vill titta på en video på vägen till jobbet. Eller som ni i en coronapandemi när fler jobbar hemma, ja då är det ju jättesmidigt att kunna ha text på video för att höra lite bättre om man har skrikiga 2,5-åringar i bakgrunden. Som sagt, det går inte att veta vem och vilka situationer som den personen kommer att ha nytta av en viss lösning. Utan det avgörande är ju att den finns när den behövs. Det ligger liksom i det här proaktiva tänkandet. Och det andra har jag varit inne på en del. Att ta det här steget från att se på universell utformning som någon slags slutresultat till att jobba med det i utvecklingsprocesser. Det är nummer tre. Nummer fyra. Och här tänker jag, detta tänkte jag komma in lite särskilt på efter det här. Att just att få till ett pågående samskapande. Att det inte bara blev några särskilda arrangemang som man gör någon gång då och då, utan att man faktiskt hittar arbetsformer som där det blir ett pågående arbete, något man jobbar ihop med tillsammans. Och där tycker jag faktiskt att jag börjar höra lite goda exempel från olika kommuner på där man börjar komma vidare från bara de här bespottade brukarråden och sånt där som man tyvärr hör ganska många dåliga exempel från. Då är det kul att höra lite bra exempel också. Och lyssna efter vad är det då som är bra och varför är det bra. Nummer fem, som jag sa, att få in kostnaderna. Att inte se det som en extra kostnad. Att tillgänglighet är ingen extra kostnad. Inkludering, alltså att ett samhälle för alla är ingen extra kostnad på det viset som vi kan ha en särskild budget. Utan det bör finnas medel för att göra rätt från början. Det måste vara en del av en ordinarie budget. Den här Arkitektur- och designcentrum, ArkDes i Stockholm, släppte ju en uppföljning av politik för gestaltade livsmiljöer för bara några dagar sedan. Det heter Med människan i fokus. Där finns hela den här intervjustudien, men där finns massor med annat intressant också i den. Men där finns den. Jag har med en länk till den Med människan i fokus-rapporten. Så där, om ni vill läsa, vad var det egentligen de sa, de här kommunmedarbetarna? Vad sa de för någonting egentligen? Det finns med där. Jag tänkte stanna upp här igen innan jag tänkte avsluta sen med att prata lite grann om samskapande och varför samskapande är en sån här nyckel. Varför jag tror att det är en nyckel för att komma vidare. Men först tänkte jag ställa en fråga till er. Vad tror du, alltså baserat på dina erfarenheter, vad är viktigt för att kunna driva på en utveckling baserat på universell utformning? Och då tänker jag ur ett intressepolitiskt perspektiv eller ta upp vad ni vill egentligen. Vad tror du är viktigt? Lena. Här har vi Helena Liv. Varsågod, du har en fråga här. Hej, ja nej, men det var väl en liten kommentar kanske bara. För att jag jobbar i ett projekt som försöker att göra våra gemensamma grönområden. Både i kommuner och oberoende av vem som står för grönområdet, parken eller nationalparken. Så, att påverka. Och en sån här faktor är ju tyvärr ekonomi.
Men där så har ju länsstyrelsen ganska mycket pengar att stötta kommunerna i det här arbetet. Frågan är ju om alla kommuner känner till det och man... ja, men vissa kommuner har visat sig vara på hugget och vi har många personer som är med och inventerar i olika kommuner. Till exempel så har Haninge sökt pengar, eller vi, inte jag personligen, men vi, alltså projektet hjälper kommunerna att söka pengar från länsstyrelsen för att göra sådana insatser som vi tycker är viktiga. Och där försöker ju vi komma med inspel från alla våra, så att säga, medlemsgrupper i funktionsrätt. Och det kan ju allt vara ifrån kognitiv tillgänglighet, som jag kanske kan lite mer om. Där skyltning och information och var man samlas och hur man ska göra så att det blir lätt att ta sig hemifrån till de här områdena. Till att min kollega Anders som är rullstolsburen, han testar, liksom, testar de områden som kommunerna har intresse av att vi ska undersöka. Så att, jag vill vara en faktor, tyvärr ekonomi, men ibland kanske det finns pengar som inte alla känner till. Jag tror ekonomi definitivt är en faktor. Och det är bra då med den här typen av, att det finns den typen av medel. Och där blir det också stor skillnad. Handlar det om att fixa till gamla synder, så att säga, då blir det ju någon slags extra kostnader för att vi inte var rätt gjort från början. Men utan det här tänkandet där det behöver vara, finnas ett integrerat rätt från början tänkande, det funkar ju framförallt på ny utveckling. Mm. Mm. Har vi en fråga från Karin Aronsson här? Mm. Ja, du får dra på kameran här så jag syns. Ja, jag tänkte snarare ta ett exempel. Vi var ju med i en stor del av bygget kring Nya Karolinska sjukhuset i Solna. Och den byggprocessen, den kan vi ha synpunkter på, upphandling och hur det gick till. Men det faktum att funktionsrätt var med och tyckte till om det. Bland annat det exemplet du tog, jag tror det var kring den här cirkeln. Då var det 7 stycken, då pratade man just om det här med dörrar. Och de hade tänkt först välja jättetunga dörrar till salarna, till patientrummen. Och där sa vi stopp och belägg, det här går inte. Vi är en person som har nedsatt kraft, vilket målgruppen ofta har som är på ett sjukhus, kan faktiskt inte öppna och stänga de här. Mm. Ett annat exempel är att de tänkte först sätta upp en växtvägg i entrén, vilket gör att personer som har allergier eller personer som är ryggmärgstransplanterade inte kan vistas i den här miljön. Och jag tänker att det kan vara ett bra exempel vi kan ta med, att där var vi med hela tiden, vi granskade ritningar, vi tittade på hur vi kunde samskapa. Så jag tänker, det är ett exempel vi har jobbat med, men vi behöver ju fler sådana exempel i vår verksamhet så att vi kan bidra till att Region Stockholm blir ett samhälle för alla. Just det. Hitta de här goda exemplen där det har funkat bra och kroka arm. Jag tror det är en nyckelkomponent där för att komma vidare, att funktionsrättsrörelsen behöver bli bättre på att göra sig själv till en del av lösningen. Istället för någonstans förväntas ju att funktionsrättsrörelsen i brukarråd och annat ska kunna vara med och peka på problem och så och vara en del av problemet. Men i det skiftet där, från att vara problemet till att vara en del av lösningen och kunna just att kunna bli en del av lösningen. Jag kommer in på det nu, för det skulle vara min avslutning också, tänkte jag nämligen, just det här att jag tror att universell utformning och kommissionens förväntningar på samhället att det ska ske med samskapande som liksom utgångspunkt. Där tror jag att det kan vara en nyckel till hur vi kan komma vidare. Och då är samskapande, precis som du var inne på. Jag tror det är en nyckel till att kunna komma vidare. För berättelsen om vem du är, det börjar ju långt innan designen finns. Och vem som får vara med och berätta. Om man nu ser skapandet, berättandet, skapandet i en designprocess som en slags berättande. Då är det ju jätteviktigt. Vem är då med och berättar? Vad sa du? Det är från Annika Hessler som vill komma in här.
Fint. Avbryter dig lite här. Ja då, gärna. Varsågod Annika. Det var egentligen precis innan du började med den här bilden, så är det, alltså vårt mål är ju att vara en del av lösningen, inte en del av problemet. Jag hade precis det som jag ville säga. Jag tror att det har jättestor betydelse att vi går ifrån kravmaskin till partner, för det är ju det vi vill vara. Och det är ju därför som det här exemplet med hjälpmedelsfrågan blir så typiskt, därför att vi vill vara en del av lösningen. Vi vill inte komma efteråt och säga och klaga och gnälla. Det är ju ingen gnällmaskin vi ska vara, utan vi ska vara en proaktiv aktör i de här frågorna. Jag skulle bara säga det, hurra igen. Ja, var bra, för det du säger nu knyter också an till att inte vara kravmaskin i slutet, men kanske vara tydlig kravställare i början, för att kunna, det som funktionsrättsrörelsen och det som enskilda individer kan berätta är att man kan vara väldigt specifik kring vad som behövs, vilken design behövs. För att förstå vilken design som behövs, så är det viktigt att inte bara fokusera på någon tänkt normalanvändare. Det var ju Anna inne på förra gången också, i det här med normkritik. Jag har med en bild här som är en slags sån här befolkningskurva med en puckel på mitten, där de flesta människorna befinner sig i någon mån på pucken. Sen ser du ju, alltså det där är ju en kraftig förenkling, men det, själva grundtanken är att det är ytterändarna av den här befolkningsfördelningen som det mest värdefulla informationen finns. Där vi lär oss minst om vilken design som behövs är på mitten av den här pucken. Dan Formosa, som jobbar på en stor designbyrå som heter Smart Design, som finns i Barcelona och New York, han har sagt att if we understand what the extremes are, the middle will take care of itself. Om vi förstår vad ytterligheterna är, vad extremerna är, så kommer mitten att sköta sig själv. Och här tänker jag att i marginalerna, där finns ju extremanvändare, eller kanske snarare extrema scenarion. Alltså, och extrema i positiv mening. Det är extremt informativt att prata med människor som kanske inte idag finns på en arbetsplats, eller som inte finns på en skola och så vidare, eller som kanske finns där men som sliter med det. Så både att titta på vem finns och kanske klarar sig någorlunda, men i ytterkanten ändå, och också ställa de här icke-frågorna, de så kallade icke-användarna. Och det vet jag att Mia Ahlgren och de andra på Funktionsrätt Sverige brukar driva mycket det här med icke-frågorna. Vem finns inte här? Vem studerar inte här? Och så vidare. Det är ju ett sätt att ta sig ut i ytterkanterna av det här. Så det, i ytterkanterna finns mycket viktig information. Men då handlar det också om att våga vara specifik. Bara för att vi har allas målsättning så innebär inte det att vi inte kan vara specifika. Det är snarare tvärtom. Att vi behöver våga vara specifika. Vi behöver våga berätta vad som är viktigt. Vi behöver vara de strängaste kravställarna på det viset. Just begreppet den strängaste kravställaren är ett begrepp som Lena Lorentzen, som är professor i industridesign, använder. Jag tycker det är rätt så bra. I det att det är positivt som designer, som ingenjör, så behöver man ju också man behöver få reda på vad som är viktigt. Man behöver att någon berättar det för en. Och det är ju anledningen till att jobba ihop med någon. Det finns gott om exempel på just det här med varför specificiteten är viktigt. Varför det kallas ibland för the paradox of specificity, eller specificitetens paradox kanske det blir på svenska. Alltså att varför, om du vill nå alla, varför det är viktigt att jobba specifikt. Här är ett exempel med en bagageväska på hjul, där det var en pilot som designade för kaminpersonal, för att kunna ta in en väska på hjul. Alltså kunna dra det efter sig, slippa bära på bagaget, men också kunna ta in det i kabinen. Sen blev det ju en jätte, alltså idag är ju rullväskor, det är ju överallt, det har ju förändrat hela flygbranschen. Ett sånt exempel på något som föddes i ett väldigt, ganska snäv berättelse, men som blev en jättebred, en del av mångas berättelser så att säga. Nästa exempel, post-it-lappen. Där 3M uppfann ett klister, som om du satte det på någonting och tog bort det igen, så då lämnade inget märke kvar. Och det tog faktiskt ett bra tag innan de kom på vad de kunde ha det till. Tills det var en av medarbetarna som kom att tänka på att han i sin psalmbok hade ett bokmärke som alltid ramlade ut. Och då kom han på att
Men jag kunde ju ha en lapp med det här klistret på. Så ramlade han inte ut ur boken. Och ur det föddes post-it-lappen då. Det är också något som har fått en jättestor spridning. Men som började i ett väldigt specifikt scenario. Ettgreppsblandaren är något som kommer upp jätteofta. Något som började på sjukhusen för att man började kunna ställa in vattnet utan att reglera vattnet utan att ta i kranen. Det är ju viktigt nu i coronatider också för den delen. Men det blev ju också snabbt ett bostadsanpassningshjälpmedel. Men idag så förstår vi ju det som är helt vanlig mainstream-produkt. Även om det faktiskt fortfarande är förskrivningsbart. Och den sista exemplet på den här specificitetens paradox är textning på bussar. Och så jag har berättat om det, just att textning på video till exempel. Att det är något som vi har stor nytta av i väldigt många sammanhang. Men det har också börjat det började också i liten skala i ett specifikt sammanhang. Men det har liksom exploderat i användningsområden. Så ser vi några tecken på framsteg då? Alltså den här, jag tog ett foto på en skylt i Göteborg. Alltså på lokaltrafiken där det var skyltat. Och då är där, kan det vara ett 25-tal linjer någonting. Där det bara är en eller två som inte har rullstolssymboler på sig. Och då kan man ju fundera på, det kanske skulle vara enklare att skylta det som inte var tillgängligt än det som var tillgängligt. Det tror jag ju fortfarande gäller väldigt små fickor av samhället. Men det är inte intressant att se om det är på väg dit vi är kanske på någon gång. Att vi skyltar det som inte är tillgängligt snarare än det som är tillgängligt. Jag har med några länkar. Om ni också vill fundera vidare. Jag har bland annat skrivit en del om det här med ny coronatider och vad kan vi lära ut av det. Och till exempel nya samhället säger kom inte hit. Vad kan vi lära oss av det? Distans för alla. Vad kan vi lära ut av det? Och så. Här är några olika länkar. Här är också en e-postadress till mig. Om ni vill komma i kontakt med mig. Om ni vill läsa mer om universal design och universal utformning. Så finns det också lite om det. Jag tänkte avsluta med en bild som jag alltid slutar med. När jag berättar om universal utformning. Och diskuterar det med våra designstudenter. Och det är en bild som föreställer ett myller på Londons tunnelbanestation. Ett myller av människor och all deras teknik och all deras design. Ett myller av människor och design kan man kanske säga. Och då står det, med teknik och med design och teknik kan vi hylla att det finns oändligt många sätt att vara i världen. Så tack! Ja, det var fantastiskt. Det här är ju så peppande och så tänkvärt. Du ska ha ett jättestort varmt tack för din föreläsning. Stort tack PO för en väldigt inspirerande föreläsning och tack till alla er som har deltagit. Ja. Tack snälla. Tack så mycket allihopa. Ha det fint.